gånger det, om det är okej. Okay. Ja, ja, och därför är vi här. Och därför är vi här, precis. Ja. Hon filmar dig. Oj. Till YouTube om det är okej. Okay. Ja då. Ja, så bra så. Så du kan kanske... Jag har varit med på, jag är med på YouTube i alla fall. Ja. Flera gånger. Allt som är viktigt finns på YouTube. Allt som är viktigt finns på YouTube. Och allt som är oviktigt också. Även när jag har lagt upp klipp med att filma den gamla dinosaurieutställningen innan den stängdes ner. Ja, det var ju bra det. Behöver dokumenteras sånt där. Jag vet inte om vi är ganska dåliga på sånt själv. Är alltså. Ni dåliga på att dokumentera? Det, ja, det är ju sådär att... Sådana där, det blir plötsligt, nu ska det stängas och har vi dokumenterat och ja. Nej, det är ingen som har gjort det och oj, nu är det för sent. Och oj, det finns ju alltså, det finns ju stillbilds arkiv på, men jag vet inte om det finns filmat. Okay. Vi har ingen museifotograf längre. Nej. En av de där sakerna som har försvunnit i den allmänna nedskärningarna. Alltså, vi var på Stockholms läns museet för att berätta något annat historia kanske snabbt. Och där pratade vi om fotografi och jag frågade hur det är med fotografi, fotografiska och moderna museer. Då sa den arkivaren att hon tycker inte att fotografiska är ett museum eftersom de har inget uppdrag att samla, arkivera bilder på fotografi. Om man ser det, den internationella, enligt den internationella definitionen av museer så är fotografiska ett museum. Så är det. Men jag tror att sett ur professionell synvinkel, alltså för museum, så är det en konsthall. Precis. Ja. Så att och det behövs ju det också. Ja, det är fantastiskt museum. Jag visste det. Jag bor nästan vid Slussen, så jag är jättenära till fotografiska. Åh, oh, ärligt. Så att man kan gå dit ofta. Nej, men paleontologi. Ja. Hur kom du till den? Alltså, som de flesta som börjar med paleontologi så har jag varit intresserad av det inte sen jag var barn. Jag gick aldrig igenom någon dinosauriefas. Så jag har aldrig varit intresserad av dinosaurier. Inte dinosaurier. Nej, det har liksom bara blivit att jag har fått ta mig an den uppgiften eftersom vi inte har någon dinosauriespecialist. Men utan jag har alltid varit intresserad av däggdjur. Men och jag började intressera mig för det när jag var 12-13 år. Och läste böcker av den finlandssvenska paleontologen Björn Goten. Så istidens djurvärld och däggdjurens tidsålder och så här, som han skrev då. Egentligen så var det väl inte mer än, jag tänkte inte så mycket mer på det. Jag har aldrig varit någon samlare så där som många är, som att man samlar på stenar eller man samlar på fossiler, man samlar på det ena eller det andra. Det är ju ganska vanligt. Men jag har aldrig varit, jag är egentligen inte särskilt väl anpassad som museivan för att jag har aldrig samlat någonting själv. Men jag hade liksom bara bestämt mig för att paleontolog ska jag bli och sen så har det. Sen måste man ju välja en utbildning och jag har läst geovetenskap då, så att jag är geolog i botten. Okay. Man kan läsa biologi också så ha det som. Och det finns två så att säga, strömningar inom paleontologin, den geologiska som är mer inriktad mot paleontologins användning inom geologin då för åldersbestämning av bergarter och sådana här saker. Och sen så finns det den biologiska då som studerar fossilen som om de var levande djur och försöker se hur ekosystemen fungerar i det förflutna och hur djuren har utvecklats och sådär. Så och de där balanserar ju upp varandra. Bägge behövs. Och lustigt nog så har jag är alltså geolog till utbildningen, men numera biolog. Jag sitter i nationalkommittén för biologi. Så att jag har liksom gjort en resa liksom från det ena ämnet till det andra. Wow. Men och genom egna studier eller ja, nej, jag har aldrig läst någon biologi. Nej. Utan det har jag liksom. Ja, det var bara en flodhäst. Men det blir så att det under hur lång spann? Alltså jag disputerade 81. Ja. Så att det är ju snart 35 år då. Ja. Är det 81? Ja,
Det känns precis, det känns närmare när man börjar räkna efter. Så. Ja, man ska inte räkna. Precis. Det är farligt. Nej, det, ja, precis. Bara tanken att jag liksom var ung och oförstörd, 25 år. Det var, ja, huga. Men det är ju de två utbildningsvägar som finns. Då fanns det egentligen bara den geologiska. För att det är ju frågan om att om man ska gå en forskarutbildning ska man kunna ha handledning också. Och på den tiden fanns det ingen handledning i paleontologi på den biologiska sidan. Och att det finns en nu här i Stockholm, det beror på att, att jag finns här. Som är docent i zoologi. Och med, så att det blev ju geologi av den anledningen, men det, och så min koppling till Riksmuseet går tillbaka till 1975 när jag kom hit första gången och gjorde en trebetygsuppsats som det var då, examensarbete som det är nu då. Och sen kom jag hit då på heltid då, från 85, så jag har varit här ganska länge, 30 år nästa år. På 75 då var det, du kom hit för att skriva din uppsats, ja, precis. Om museet, om... Nej, jag skrev min trebetygsuppsats skrev jag om en fossil fisk. Okej, okay. Jag har på museet fanns information om fisk. Ja, precis. Då på museet har det varit så sedan slutet av 1800-talet att det har funnits en avdelning för fossila ryggradsdjur. Eller fossila djur, ja. som under större delen av 1900-talet i huvudsak sysslade med fisk. Och sen så har det funnits en avdelning för fossila växter. Nu sen årsskiftet i år är vi hopslagna till en avdelning, en enhet för paleobiologi. Så, och det att det heter paleobiologi, det är ju för att skilja oss från universitetet där man har mer den geologiska sidan av paleontologin. Här vi studerar alltså fossil som om de var levande eller försöker göra det så mycket som möjligt. Så att, och den geologiska biten är sekundär även om den förekommer och är viktig också. Men som sagt, jag har varit här i olika skepnader sen 85 då på heltid. Och först på som alla på så här ettåriga anslag och så här. Det är egentligen det svåra, så det var lätt att liksom ta en doktorsexamen, men det är svårt att liksom få något jobb sen. Det är liksom nålsögat verkligen. Men när jag hade ju då formellt sett så hade jag under min avhandlingstid handledning här på Riksmuseet, men i praktiken så hade jag handledning från Helsingfors universitet. Och det var då Björn Kortén, finlandssvensk paleontolog, som var min handledare sen. Så att för det fanns jag är den första Degios paleontolog i Sverige som har en fast tjänst. Det har funnits Degios paleontologer tidigare sporadiskt, men de har aldrig haft någon fast tjänst. Även om de har varit världsberömda så har de aldrig fått någon fasta tjänst. Finns det ingen som vill satsa pengar på det? Nej, precis. Det har ju varit, men det har ju varit den stora stötestelen. Alltså, historia och så vidare är ju viktiga. Ja, visst. Men det är ju alltid svårt att konkurrera med cancerforskning och hjärnforskning och dyra prylar. Nu ska ju så mycket av den svenska vetenskapen, naturvetenskapen, fokuseras kring det här Max Lab i Lund, som är en sån här accelerator, som är ju första hand till för partikelfysik, men som kan användas till mycket annat. Och den har kostat så oräkneliga antal miljarder att bygga. Det är ett stort EU-projekt. Och det innebär att vi har en jättestor pryl som kostar x antal miljarder. Nu måste alla använda den. Att annars hade det inte lönat sig. Så att små ämnen som paleontologin blir lidande då av detta.
på samma sätt som så att vi har ju egentligen samma problem där som humaniora har. Att det är till synes billig forskning och då får man inte så mycket anslag. På sätt och vis är det ju så. Jag behöver inte dyra grejer för att bedriva min forskning. Vad är det som du behöver i din plan? Ja, alltså, ska man hårdra det så är papper och penna ju bra. Men eller det är i alla fall den moderna varianten, nämligen en dator. Sen beror det ju på vad man håller på med. De mesta av mina forskningsanslag går till resor. För att jag studerar ju då fossila däggdjur i Afrika. Och de lokala lagarna förbjuder att man för ut fossil ur de afrikanska länderna. Så att jag måste studera dem på plats, på museet där. Annars hade man ju kunnat låna hit det. Vad tycker du om det? No. Jag tycker det är jättebra. Det är så det ska vara. Det är deras kulturarv. Det ska stanna där. Annars så alltså, sprids det liksom över världen. Så var det ju tidigare när det var kolonialmakter som styrde. Då hamnade ju fossilen i London och i Paris och Tyskland och precis, Berlin finns både mycket afrikanskt. Men nu så ska det stanna i Afrika och det är ju jättebra. Och de har personalresurser att ta hand om dem på ett helt annat sätt än vad vi har. De har ju inte den tekniska utrustningen. Det är ju alltid knepigt, men här är ju personal dyrt och prylar billigt. I Afrika är prylar dyrt men personalen är billig, så att de har mycket personal. Fossilsamlingar är personalintensivt. Så det gör ju då att de har det egentligen bättre förspänt än vad vi har.